Ska vi bege oss ut på en liten tur igen i skogen här. Njuta. Ja, det var ju fina spår. Lite motstånd var det ju med snön. Nu förstör Åberg spåret. Du förstör spåret, Åberg. Hallå? Ja, jättefin. Jaha, här förstör spår också. Jaha. Det här igen då. I korsningen här. Jaha. Jag är tillbaka på samma ställe. Jag ramlade för 12 dagar. Det var väldigt precis här någonstans jag ramlade. Av någon anledning. Här var det. Jag ramlade. Och flög på näsan. Ja. Målsjön. Så fint. Jättefint. Jättefint. Välkommen hit till stugan. Vi ska äta lite gulaschsoppa här idag och koka lite kaffe i raststugan i Gårdsjön. Jättefint här. Och det börjar bli lite eld också. Det börjar bli lite varmt här också.
inne i elden. Varmt och skönt. Verkligen. Nu börjar det värma på här. Här har vi då glassoppa och så har vi kaffe här. Får se när det börjar bli varmt. Får vi kaffe? Väldigt mörkt. Ja, Mäleryd. Det var gott. Kaffe och Ja, soppa, glass och öl. Oj, och kexchoklad. Tack. Vilken fest. ja verkligen. Nu är jag så mätt. Jag orkar knappt staka. Oj. Oj, en hälling. Ja, nu är det lättare. Ja, nu är det lättare. Oj. Men nu är vikten ner i magen istället för i ryggsäcken. Det är bara ett omfördelande av vikt. Oj. Ja. Oj. Innersvängen är lite svårare nästan. Det är så skarp. Ja. Ja. Oj. Här är drivet igen här. Här. Gårdsjön. Här är en stig ner här. Det kanske var den då. Ja. Jo. Så här kan man göra, det måste gå. Så där. Ja. Om man inte vill börja på skiten. Nej, det är onödigt. Oj. Jaha, ja. Ja, det var trevligt. Ja. Fisher. Ja. Och det är Vasaloppet med, ser du där, startnumret. Ja, just det. Uppe spår. Ja, Rottefäll. 2022. Vad hade jag för nummer? 68, 69. Jaha.